Hej och välkomna till Ankdammen med Kalle och Viktor. Niklas har dragit utomlands och istället så kör vi på med Viktor som är medbloggare på bloggen Anarkokapitalist lika med Anka. Stämmer bra. Och idag så kommer vi att diskutera strategier för att uppnå frihet. Där vi bland annat kommer diskutera seasteading, separatism, demokratisk parlamentarism och kontraekonomi. Just. Mm. Ja. Så, det finns flera olika vägar som man kan gå politiskt sett så att säga för att försöka uppnå ett fritt samhälle. Och den vanligaste metoden som folk i alla fall här i Sverige tänker på är ju den demokratiska parlamentariska metoden. Och det är ju att man till exempel som med Liberala partiet, att man skapar ett politiskt parti, man propagerar för dess idéer och försöker vinna en plats i riksdagen och sen genomför de liberala reformer som behövs med folkets stöd. Det är teorin, precis. Mm. Och hur lång tid skulle det ta för att man skulle kunna få igenom det då? Ja, det är ju svårt att säga. Problemet med politisk aktion i form av partier och parlamentarisk politik, det är ju att om man ska övertyga någon så måste man redan från början veta till vilka man talar och var det kan finnas potentiellt intresse. Detta bygger redan in i systemet att man måste vara lite kompromissvillig. Säg att man verkligen satsade på en kärnväljargrupp utav libertarianer, folk som redan går i klassiskt liberala idéer och visar att här finns ett parti som representerar det ni tycker och kanske det som ni inte har tänkt så mycket på, men ni inser det ni också tycker. Problemet är att de flesta ställen i världen så utgör detta en väldigt liten grupp, och om man vill utöka den till att verkligen nå den kritiska massa som krävs för att få igång en rörelse på sådant vis att han avancerar mot en plats i riksdagen, så måste man börja utbilda folk. Man måste få ut ordet. Och det är ju lättare sagt än gjort. Det jag skulle vilja säga är ju att det är det vi som libertarianer, som anarkokapitalister, håller på med idag. Och jag frågar mig, om man väl skulle nå den kritiska massan, varför ska man då gå omvägen via parlamentet istället för att kanske starta ett separat samhälle? Eller man kanske åtminstone kan genom sin stora massa visa folk att det finns stöd och det finns kunskap om hur ett samhälle utan stat skulle kunna fungera. Så du menar att det finns andra strategier som man kan använda sig av för att uppnå ett fritt samhälle annat än demokratiska, så att om man väl har det demokratiska stödet för att komma in i riksdagen, då har man redan tillräckligt många människor för att uppnå ett fritt samhälle på annat sätt. Ja, jag menar det, att om man väl har det stödet bakom sig, så har man redan nått till en nivå som man skulle kunna göra någonting annat med. Då blir politik och att kompromissa med andra partier, det blir bara en omväg. Ett annat så här vanligt problem som många folk säger så här med demokrati när man diskuterar det på nätet, det är ju att när det blir så att säga val och det frågan är vad ska man rösta på, kommer frågan. Då säger många, ja men vi måste ju rösta på alliansen, för att vi kan ju inte rösta på Liberala partiet, för om man röstar på Liberala partiet då försvinner ju den rösten, för den räknas ju inte. De kommer inte få något stöd i riksdagen, de kommer inte komma in i riksdagen. Men om vi röstar på alliansen, då kommer vi se till så att sossarna inte får makten. Jo, det är ju en a priori uppfattning om att det är ändå alliansen som kommer att skörda framgångar. Det är ändå de som kommer att ha någon betydelse i slutändan. Det är ju en korrekt antagande rent empiriskt sett och rent historiemässigt sett, att små partier knappast vinner majoritet från ett val till ett annat. Men samtidigt så är det ju självklart så att om ingen hade tänkt på det viset, så då hade det funnits verkliga möjligheter för
liberala partiet att avancera. Mm, fast där har vi ju ett problem med allmänningens strategi, att för att uppnå ett visst mål så, som alla tjänar på. Och, men om det finns så att man per att varje individ tror att man kan tjäna på att inte spela med, att inte samarbeta, då kommer man inte uppnå det här gemensamma målet, för att varje individ har incitament till att inte samarbeta. Det jag tänkte på däremot, det var det att den här illusionen som folk har om att deras röst på alliansen spelar roll, medan deras röst på liberala partiet inte spelar någon roll. Nej, precis. Det är ju en annan villfarelse som ingår i den demokratiska processen, förutom den här idén om att man bör rösta på etablerade partier för att rösten ska spela någon roll, så är det just det faktum att rösten uttaget spelar någon roll. Den här, ja, den här lilla lappen som det vart fjärde år tillåts lägga i en urna. Alltså, det är ju inte svårare än så att se att den här rösten är, har en betydelse som är omvänt proportionell mot antalet deltagande i den här omröstningen. Du skulle säga att sannolikheten att rösten har betydelse är ungefär runt 0,00001%. Ja, den är ju infinitesimal i storlek. Mm. Och om man ser på det, så är det så att när väl resultatet har räknats, så spelar ens röst inte någon roll alls. För att om man tog bort sin röst, och om det inte vore så att ens röst var en avgörande röst för att något parti får en stol mer eller mindre, så skulle den rösten lika väl kunna ha slängts i papperskorgen. Jo visst, det är ju en realisation av en majoritet. Det är ju att de röster som inte får representation är i princip värdelösa. Och jag tänker mig att det här gör ju att just det här, de här incitamenten som finns, som varje väljare troligtvis känner till på någon nivå, leder till problem med att övertyga om liberalismens fördelar. Eftersom politik i allmänhet inte handlar om att sprida idéer om vilken politik som är mest effektiv eller som uppnår de bäst effektiva målen, utan det har andra syften. Mm, det har ju ofta en sort social markering anknutet till sig. Folk, jag tror att det finns olika incitament för att rösta, men många röstar ju som en markering för att visa att jag är mot orättvisa, eller jag är för företagsamhet och ekonomisk expansion. Men i själva verket så är detta bara ord för dem som klingar väl, men hur sådant uppnås i praktiken är de inte särskilt insatta i. Det är mer en ideologisk förklaring om vad man har för ställningstaganden än vad man tror verkligen var för politik som främst främjar ens mål. Ja, det skulle man kunna säga. Mm. Så det är ju några av problemen med det demokratiska systemet för att uppnå frihet för politik. Och det du sa innan om att om vi libertarianer, liberaler i Sverige ändå skulle kunna bli så många så att vi uppnår en kritisk massa, att vi kan få in liberala partiet in i riksdagen. Mm. Skulle vi inte då med samma kritiska massa kunna uppnå andra mål? Samma mål genom andra metoder? Som exempelvis genom att bryta oss ur den svenska staten och bilda nya politiska organisationer. Kanske genom att flytta ut på havet, som är idén som kallas seasteading. Jo visst, det är ju mycket intressanta idéer som florerar just nu kring hur man ska kunna kringgå den tröga politiska processen med höga ingångströsklar och oändlig kompromiss. Seasteading är ju den som jag kanske brinner mest för just nu i alla fall. Jag är säker på att det kommer att dyka upp fler konkurrerande idéer med de kommande åren här. Men seasteading är ju idén om att man då
tar i anspråk den sista bit på detta jordklot som staten inte håller något anspråk på, nämligen internationellt vatten, haven. Mm. Och det som skulle göra denna idé så mycket smidigare än den parlamentarisk-demokratiska, det är ju att man rustar med fötterna, om man säger så. Mm. Man kommer då alltså att kunna bo i kolonier på haven, det är idén, att kunna ha plattformar som ligger på internationellt vatten och som bedriver handel, som har politiska system som konkurrerar med varandra. Så att detta är alltså ingen förutbestämd idé vad för sorts politiskt system som ska råda, utan detta kommer alltså att avgöras från plattform till plattform, från koloni till koloni. Så att om till exempel vissa människor som bor på en plattform inte tycker om den politik som förs, så skulle de lätt kunna byta genom att flytta den här plattformen till en annan del, eller de skulle kunna flytta till en annan plattform som för den politik som hellre vill leva efter. Just det, så att det är inte bara att man måste ha en egen plattform att flytta för att kunna rusta med fötterna, så att säga, utan man skulle helt enkelt kunna flytta till en annan koloni och ta anställning där istället, leva med i ett samhälle som man anser ligga mer i linje med ens värderingar och det som man ser som framtidsmässigt hållbart. Så på ena sättet skulle det vara som om det vore så att ungefär, bara som ett ungefär, att varje stadsdel i en stad vore en egen stat, och att man lätt kunde flytta till den stadsdel som hade som följde sina egna värderingar, och att därigenom så uppnås en politisk konkurrens genom att man röstar genom fötterna, men också genom att man kan flytta sig själv på vattnet. För idén med seasteading, så som den presenteras av The Seasteading Institute, är ju att man ska kunna flytta den boplats man bor på också. Just det stämmer. Man tar ju med sig sitt kapital, om man säger så, på ett väldigt rejält sätt. Samtidigt så är ju idén att, om man jämför med stadsdelar då, så fördelen med seasteading är ju att man kan inte, kanske i detta som vi lever nu, bygga en egen stadsdel och säga nu råder de här reglerna här, eller nu vill jag ha det så här. Konkurrensen blir lättare, det blir lättare att starta upp en konkurrerande stat, eller kanske snarare konkurrerande samhällsstruktur bara. Så att det räcker med ett fåtal plattformar för att kunna, förmodligen räcker det med att bara vara på plattformar som inte är lika definierade, för att på dessa manifestera sin egen ideologi. Så att det är inte bara det att man kan flytta runt, utan man kan också starta upp en egen ideologi eller en egen konkurrerande plattform utan större svårigheter. Så om man ska försöka jämföra det, om målet är att uppnå ett fritt samhälle, och målet skulle kunna uppnås genom att man flyttar ut på havet och bor på en sån här en del i en flytande stad, så är det mycket enklare att uppnå ett fritt samhälle där, för att kostnaden för att uppnå det samhället, det är bara den fysiska eller ekonomiska kostnaden för att bygga en sån plattform på havet. Ja, precis. Det skulle vara kostnaden för att starta ett konkurrerande system. Man skulle fortfarande såklart behöva utbyte av flertalet andra plattformar, men att man skulle inte behöva lyda under samma sorts reglement som dessa lyder.